Ja, Jimmie Åkesson kommer tillbaka som partiledare för Sverigedemokraterna nästa vecka. Min ambition är att jag ska komma tillbaka och jag ska börja jobba nu efter den 31 mars. Men sen måste man också förstå att en sån här sjukdom som jag har drabbats av, det innebär att man kan inte bara hoppa rakt in i hetluften över en natt. Det går inte, utan det får bli en successiv återkomst där jag kanske i första hand fokuserar på att jobba med partiets inre liv, börja delta mer i möten och sånt. Och så småningom också ge mig in i hetluften. Men det blir inte jättemånga offentliga framträdanden så här initialt i alla fall. Vem är partiledare? Jag är ju partiledare. Jo, men vem fungerar som partiledare från nästa vecka? Just nu så är det ju gruppledaren i riksdagen som sköter det arbetet. Det politiska arbetet leder den politiska ledningsgruppen som det så fint heter och så. Men jag ska ge mig in i det arbetet. Sen hur lång tid det kommer att ta det vet jag inte. Men det är min absoluta ambition att börja ge mig in i det igen nu. Från utbränd till partiledare, går det? Det är frågan vi alla ställer oss. Carl Hultén Cavallius, välkommen hit. Du är legitimerad psykolog och terapeut. Du har träffat många människor som har drabbats av just utmattningsdepression. Ja. Anders Pilblad också, vår politiska kommentator. Välkommen. Du har träffat många som har varit i den här situationen. Hur funkar det när man ska ta sig tillbaka? Det viktigaste är ju att man tar det stegvis. Så att man inte kommer tillbaks med full kraft i samma arbetsplats, samma arbetsuppgifter och i samma arbetssituation. Utan att man har styrt upp det där på något vis. Att man har liksom tagit bort det här som bidrog förmodligen till utbrändheten. Ofta är det på arbetsplatsen. Och då undrar man ju, Anders, går det som partiledare i Sverige 2015? Alltså vi har ju ingen erfarenhet av det här tidigare. Det finns väldigt lite erfarenhet av det när det gäller partiledarnivå. Men jag tror att det är väldigt svårt att gå in och arbetsträna som partiledare. För att som partiledare så krävs det, det kan ju hända saker att man hamnar i hetluften vare sig man vill eller ej, för att den politiska situationen är sådan. Men man får väl ändå säga att jag tycker att de ändå har... De har en plan, Sverigedemokraterna. De vill alldeles uppenbarligen ha honom tillbaka. Jag tror partiet behöver honom. Även om man opinionsmässigt hittills har klarat sig väl. Så varför behöver man honom då? För att han är ju Sverigedemokraterna. Och detta är ett väldigt toppstyrt parti. Och partiet har ju varit i gungning sedan under hans frånvaro. Oavsett hur det har gått i opinionen, för det har ju gått uppåt, så har det varit väldigt svårt i själva organisationen när den som är i toppen är borta. Så det är den ena orsaken, och det andra är också att partiet har blivit så här stort. Orsaken varför kan till stor del tillskrivas just Jimmie Åkesson. Går det, skulle du säga, att klara av ett arbete, ett heltidsarbete efter 5 månader när man har varit hemma för utmattningsdepression? Alltså som partiledare. Jag kan inte uttala mig som partiledare, men generellt skulle man inte rekommendera att gå tillbaka på 100%. Du säger heltidsarbete. Mm. Jag tänker att generellt sett så börjar man ju gradvis. Man är sjukskriven, man börjar arbeta 25% eller 50% efter ett halvårs sjukskrivning eller mer. Mm. Så att man ska börja på halvtid. Om vi bara går till ens omdöme, och jag vet att det varierar från person till person och alla är unika, men hur påverkas omdömet när man har varit hemma under en sån här tid och vårdats för det man har vårdats för? Ja, omdömet vet jag inte, men man är inte lika sugen på att ta beslut och ställa sig inför val, utan det är någonting som är jobbigt för, liksom, för hjärnan. Och vad betyder det? Ja, alltså man kan dra en lite parallell situation. Vi kan titta lite grann på hur det har sett ut. Vi har ju haft ett sånt här känt fall, och det är ju Kjell Magne Bondevik som var statsminister i Norge. Han var ju faktiskt också utbränd, men han var tillbaka efter en månad. Och det visar att det finns olika typer av utbrändhet förstås. Varje fall är, vad jag förstår, ganska, behöver inte alls vara likadant. Det säger då när jag har ringt runt och pratat med människor som har varit i samma situation. En del säger att det gick rätt snabbt. En del säger att det tog lång tid. Men som partiledare måste du självklart kunna fatta beslut. Men vi har ju faktiskt haft partiledare som har varit borta av en del andra orsaker. Håkan Juholt till exempel, han var partiledare. Han var ju borta ganska länge, tror jag, var borta en månad innan han kom tillbaka. Han var på semester, han vilade upp och så. Och då kunde, tyckte jag i alla fall att det var rätt uppenbart att när han väl kom tillbaka att han inte riktigt var i form. Vad det beror på, det vet jag inte. Kanske hade behövt vara borta längre.
Men hur såg du det? Det syntes på honom. Jag såg honom då, det var på Folk och Försvars rikskonferens i Sälen. Och det är ju ganska, då alla väntade på honom. Att, då stod det ju en stor, vi var ju en hel hop om man ska säga så, journalister som stod och väntade på när han kom och frågorna haglade. Mm. Och man kan ju se en liknande situation nu kanske för Jimmie Åkesson. Att det är väldigt många som vill prata med honom. Här verkar faktiskt partiet ha bestämt sig för att de kommer inte att låta detta hända utan man kommer kontrollera det här. När vet han och då vi om det funkar? Generellt sett tänker jag att man får pröva sig fram. Man får gå tillbaka på 50% och som det verkar som man har gjort i det här fallet att man verkligen styr upp att det blir de här 50% i både tid och arbetsuppgifter. Man kanske träffar chefen och där får man en tydligare arbetsbeskrivning så att man inte automatiskt glider in i det gamla. För då riskerar man återfall. Problemet här är ju att det är han som är chefen. Ja. Och det är nästan då han som ska fatta det beslutet i så fall. Och det kan jag tänka mig att det blir, att där kan det bli jobbigt. Han behöver hjälp från sidan då, tänker jag. Vi får se hur det går. Tillbaka nästa vecka på jobbet i alla fall igen.